Här är det tre uppgifter där man har ett rationellt uttryck så här som man vill skriva om. Så att man kan bli lättare att derivera det till exempel. Och då får man utnyttja den här potensregeln som är här. A upp till minus x är lika med 1 genom a upp till x. Så att när det står en positiv exponent här så kan man flytta upp den här om man byter till ett minus där. På B-uppgiften så har jag först räknat med den potensregeln här som säger att det är den etta där 1 plus 2 blir 3. Sen har jag flyttat upp. Och likaså här så blir det ju roten nu x är ju 0, x uppåt 0,5. Och då blir det ju så. Det här är ju inte det viktigaste i kursen men kan vara bra att kunna när det gäller de sidorna som kommer härnäst i boken.